Vi ska fortsätta snacka väder. För 2018, det blev ju rätt blåsigt som attan. Hur kommer det se ut framöver? Det nya året, hur börjar det? Precis så inleds faktiskt det nya året också. Ja. Det är rejält blåsigt nu runt om i landet. Det här är prognoskartan för dagen. Och vi har ett lågtryck som under natten har rört sig österut över norra Sverige. Tar sig in över södra Finland under dagen idag. Och det är det här som ger det här riktigt blåsiga vädret. Och om vi tittar lite närmare på de varningar som finns utfärdade. För det är varningar i stora delar av landet just för vinden. Så är det nu under dagen, främst de västra landskapen. Vi har mycket hårda vindbyar längs västkusten. Det har blåst ner massa träd på vägar och sådär. Så att här får man uppdatera sig lite grann om läget i trafiken om man ska ut på vägarna. Hård eller mycket hård vind i hela fjällkedjan i kombination med snöbyar. Så under eftermiddagen kvällen så tilltar vindarna även öster om fjällkedjan. Vi har mycket hårda vindbyar i hela det här gulmarkerade området. Och så blåser det upp till storm ute på Bottenviken och Bottenhavet till att börja med. Sen under natten då kommer vindarna tillta även längre söderut ner över norra Östersjön med risk för stormbyar in över Upplands- och Roslagskusten och imorgon stormbyar även ute på Gotland. Så att en rejält blåsig inledning på 2019. Är det normalväder för nyårsdagen? Nej, det kanske inte är normalt. Det är svårt att säga vad som är normalväder just för nyårsdagen, men det här är ju väldigt blåsigt. Det är inte varje nyårsdag vi har storm. Det är nästan som man känner liksom bilen skaka om man hamnar i det mest blåsiga tillhållen, så att säga. Ja, precis. Hur ser det ut idag då? Ja, det här är då till kvällen. Ja. Som vi ser också milt, vi har plusgrader i söder. Men vindarna kommer vrida till nordliga här nu. Så i takt med att, först då ser vi hur vindarna kommer tillta här under natten ute till havs. Så det där lila, det betyder att det är riktigt... Precis, kraftig blåst. Ju mörkare lila, ju kraftigare blåst är det. Så att fram på dagen imorgon, stormbyar då ute på Gotland. Vi har nordliga vindar nu som för ner kyligare luft över landet. Så att det är minusgrader nu på de allra flesta håll. Och om ni tittar på kartan som är bakom mig här nu, så är det den upplevda temperaturen. Så jämför man temperaturen som vi kommer se på termometrarna med den upplevda, så är det en påtaglig kyleffekt under morgondagen. Det är en rejäl skillnad alltså. Ja, det är det. Det är de här kalla nordliga vindarna som blåser. Så att, så ser väderläget ut nu de närmaste dagarna. Mm. Och en bild från en morgonpigg tittare här från Bohuskusten. Morgan har skickat in. Vad som är på gång där faktiskt. Just det. Ja. Riktigt blåsigt. Trogna tittaren Morgan som har skickat denna bild. Tack snälla Linda. Tack så mycket för det. Tack.